Filip Stenmalm, man brukar vara tom i huvudet efter sådana här stora urladdningar och sportsliga framgångar. Är du tom i huvudet eller har du mycket att säga? Lite små tonkanter, men det är en jäkligt bra, hyfsat komplett match liksom, mot ett bra lag, där vi håller oss till det vi ska göra, och då spelar vi bra. Vad sa ni innan matchen? Liksom, vad var det liksom, på Kalés topp tre-lista? Det här måste funka. Ja, liksom. Alltså den helheten måste ju fungera. Straffa dem när vi kan. Liksom stå tillsammans bakåt och liksom bryta deras rytm i spelet. Och det tycker jag vi lyckas med rätt bra. Sen spela disciplinerat framåt. Vi ser ju när vi, när vi slår bort lite passningar så är det ju två passningar ofta om mål. De är jäkligt fortiga i kontringsspelet. När man kommer ut i en match så får man ibland sån här känsla att yes, idag har vi dagen. Och det brukar synas just i försvarsarbetet, intensiteten, samarbetet, Monsons blick och så här. Kände du samma sak när matchen blåses igång? Att det här från start liksom, att fan vi ska ta det här? Jag vet inte. Alltså jag tyckte det kändes bra från första anfall sen. Liksom att vi liksom kan ta ledningen och hålla vid den nu. Nu leder vi ju med två när det är typ en minut kvar på första halvlek. Eller vi leder med femma. Ja, ni hade fem minuter kvar och fick bara så tre. Och så är vi en man mer. Då var jag rätt förbannad att vi liksom, de fick göra två snabba mål trots att vi var en man mer. För det är ju sådana mål. Mot ett sånt här lag så är det sådana mål som ofta avgör. Men nu lyckades vi ändå hålla in jäkligt bra i andra. Liksom. Kanske inte samma tempo i kontingen, men bra fokus bakåt och liksom spelar stabilt framåt och sen gör du kraft i en jättebra match. Minst sagt, du försvarsspelet, målvaktsspelet håller hög klass. Hur ser du på era fortsättning här i Europaspelet nu när ni liksom kommit in i det på något sätt där? Nu måste vi vinna resten av matcherna hemma. Det är ju en förutsättning för att vi ska kunna få en bra situation. Och det är ju viktigt i Europaspelet, man vet. Det är ofta tufft borta, men hemma ska vi. Tycker jag vi ska vinna resten av matcherna. Men nu har ni ju sett och mött de flesta av de andra lagen. Och kan man dra ner brallarna på Flensburg hemma, så kan man väl göra det mot massa trötta rumäner och spanjorer. Ja, det kan man tycka. Men liksom det är ju, varje match är unik. Fortsätter vi spela på den här nivån så bör vi kunna plocka fler matcher borta också. Ja, och spela Champions League tänker jag, om det vill sig väl. Men du, 46 timmar, då smäller det igen. Ja. Uppvärmning mot Aranäs, hur tänder man om för sånt egentligen efter ikväll? Alltså tänk dig Jerry Hallbäck glider alltså, in här och massa trötta juniorer från Kungsbacka. Bara, liksom släppa allting, ta det lugnt fram till träningen imorgon och sen är det bara att ladda om. Liksom, vi är så vana vid det här. Vi har ju haft två matcher i veckan och minst nu. Ja, men lugn och fin. Ni är inte vana att vinna mot Flensburg inför 2500 galna skåningar. Mycket matcher. Ja, jo, det är det. Förhoppningsvis kan vi rida lite den här målen. Och fortsätta spela jäkligt bra. Lycka till nu. Tack.